Du Chrisse, vilket kaxigt sätt att avsluta en säsong på. Jag tänkte det var lite skräddarsytt för det, så det, jag höll nerverna i styr och tänkte att det skulle bli en bra avslutning. Hur länge funderade du på den? På det sättet att göra det? Vi hade faktiskt snackat om det lite någon vecka, för en vecka sedan eller något, jag och Lindström. Och, han sa att jag var dum i huvudet om jag gjorde det, så gjorde jag det. Så han sa återigen att jag var dum i huvudet, så det får man ta. Okej, men det känns bra efteråt? Ja, det gör det. Alltså, jag vet inte, när det gäller straffar så har jag alltid varit sån, jag tycker alltid jag är oflyt. Du vet att om jag väljer ett hörn så tror fan att målvakten väljer samma hörn liksom, och gör en kanonräddning liksom. Så var jag utvägen och gjorde det och chippa. Så vet man säkert att det blir bra. Och rätt lyckad säsong i stort. Hur känns det att ta den tredje priset nu? Ja, men det har varit helt fantastisk säsong. Alltså det går inte att beskriva. Det, jag menar att vi tar först SM-guldet och Supercupen har vi också tagit liksom, och sen krydda det här med en svenska cupentitel som sista match på Olympia. Det kan inte bli bättre än så. Vi har gjort det bra hela vägen och idag gör vi en fantastisk match igen. Så det otroligt skönt. Och det var inget fel på hungern? Det var ingen mättnadskänsla inför detta? Nej, och jag vet inte, det är klart Kalmar borde varit hungriga, men det syntes inte på planen, utan det var vi som styrde och ställde, och vår första halvlek är fantastiskt bra tycker jag. Vi skapar chans på chans och har press på dem medan de kommer ingen vatt, och så går vi in i halvtid med 1-1 istället. Så det var ju tungt, men vi pumpar på varandra och det ger resultat slut. Ett pris du blev utan, det var matchens lirare i alla fall. Kändes lite som du var konkurrent i det annars? Ja, men det är mig. Jag har gjort en fantastisk säsong och varit otroligt bra varje match. Så han är värd varenda matchens lirarpris som han har fått. Och jag är en gammal man, så jag behöver inte sådana grejer.